Vårt äventyr börjar gå mot sitt slut. Efter att ha spenderat flera dagar på hundhängnet så var det tyvärr dags för oss att åka hem mot Sverige. Men det är en lång väg hem och det blir mycket tid för oss att lära känna våra nya familjemedlem Grace. Och vi har sagt hej då till vår älskade Freja som vi hoppas att vi kan hämta med flyg i februari. Men vi hann inte så långt innan första stoppet. Alvaro sa ju till oss nu när vi åkte så här, stanna här med min granne och plocka några citroner så att ni ska ha mer hem. Men nu ser det fan ut som, ja där är citroner, det är både citroner och apelsiner. Alltså wow! Oh my god! Jag har aldrig sett sånt här. Gud vad häftigt! Alltså wow, doften på den här går inte att beskriva. Oh my god! Oh. Så häftigt. Alltså lukta på de här. Lukta. Oh my god. Jag vet, det är helt sjukt. Vi måste bara få plocka en. Det här är som en dröm. Ja, verkligen. Oj. Wow. Alltså den nästan smakar som den luktar. Ja, det är helt otroligt. Så häftigt. Då åker vi väl vidare. Vilket jäkla ministopp. Det var grannen ändå. Så att... Åh, Makiraki. Ja, men gött. Vi hittar en parkering. Ja, hon har skött sig så bra, Gracies. Och tycker också, var det så duktiga. God morgon i morgonbuset. Ja, jag tycker. Älskling. Är det lätt med två hundar? Ja, det går jättebra. God morgon. Hon har skött sig? Ja, hon har varit duktig, tycker. Hon har ju faktiskt fått sova i buren. Ja, jag vågar inte ha mig fel. Vi hyr bilen. Att om det skulle, oj, hända en olycka. Hon har pipit lite grann. Men Marcus har varit uppe några gånger också. Så fort man var lite i buren så blev hon lugn. Så jag har ju legat lite på golvet. Jag har haft ett finger in i buren. Och då blev hon lite lugn. Och rastat henne en gång bara. Ja. Och hon är så söt och hon är så tacksam för all närhet. Och det sjuka var så här. Jag öppnar dörren och kissar och bara säger direkt. Jag är så duktig. Hon fattar. Nu är det så här, livspustet. Två hundar. Hur gör man? You can do it. Ja. Jag är trött. Ja, vi kommer snart. Orgar ni, så kommer vi. Och planen idag är egentligen att köra så mycket som möjligt. Men jag tror att vi kommer typ gå ut nu och ta en riktigt lång promenad. För jag kände direkt såhär nu de här 3 timmarna man körde igår. Man blev stel i ryggen igen. Så att vi tar och försöker träna lite grann. Gå en lång promenad med hundarna så att de också är nöjda. Ska tömma lite vatten i den så att vi kan duscha. För det börjar bli fullt i tanken. Och sen så tror jag faktiskt att vi kör på. Mm. Nej men hej, god morgon. Hej. Hej gumman, hej vänner. Ja, och innan vi fortsätter så måste vi få tacka Sony. För Sony har skickat med oss deras vloggkamera ZV-E10. Vilket vi har filmat hälften av våra videos med. Alltså hälften ni ser är filmat med den här lilla. Otroligt bra kvalitet, otroligt lätt att ha med. Så att vi kan varmt rekommendera om ni ska ha en ny kamera. De 3 bästa egenskaperna med just den här kameran tycker jag är nummer 1. Den här flippa skärmen. Alltså den är så användbar att kunna se sig själv när man vloggar. Och framförallt kunna vinkla och vrida när man filmar. Väldigt användbar. Nummer 2 tycker jag är stabiliseringen. Alltså om jag skakar nu. Det syns ju knappt. Jag ska visa er när jag stänger av den sen. Nu är alltså stabiliseringen avstängd. Och nu gör jag samma rörelse.
Så att jag tycker att det blir en jäkla skillnad att ha stabiliseringen på faktiskt. Och tredje egenskapen enligt mig tycker jag är att den är så liten och kompakt. Alltså den är så användbar att kunna alltid ha med sig en bra systemkamera i fickan. Som du även kan byta objektiv på. Så det är en väldigt smidig kamera med. Så att det ska bli väldigt synd att skicka hem den här. Men vi är så tacksamma att vi fick låna den. Och kvaliteten har varit väldigt hög. Tack så mycket Sony. Över hur kallt det blev. Alltså det blev jättekallt. Vi är ju uppe i de franska bergen nu och det blev svinkallt här i luften. Och sen är jag chockad över att så här, det är så fint här. Alltså det finns gräs och det är så fräscht och rent. Alltså Frankrike är så himla... Alltså jag älskar Frankrike. Jag tycker det är fint land alltså. Ja, det blev väldigt grönt. Ja, fryser du någonting då? Nu är det slut med hårt. Nu räcker det Marcus. Och de har varit jätteduktiga, både kissat och bajsat. Hej gumman! We're wasting time on stuff that doesn't really matter. While wishing for something better. Ja, nu har vi ätit en middag. Det blev tiraviskakor till Johanna. Jag tog lite flingor. Vi orkar inte äta. Helt slut. Alltså man blir helt slut. Typ, orkar inte... äta. Nej. Men hunden har lekt. Ja. Helt däckade nyss. Jag rastade av sista gången. Blev crazy igen. Ja, tycker jag. Men det går så bra med hundarna. Jag kan ta den där. De är så duktiga. Ja, i bilen också. Ganska duktig. Va? Crazy. Ja. Ska vi sova nu på campingen? Va? Vi har el i alla fall. Ja, i natten. Välda lite. Så vi väl ungefär Lyon. Ja. Imorgon så tänkte vi väl åka förbi Luxemburg. Så långt vi kommer. Ja. Men det känns väl bra. Vad känner du Jana? Jag är jättetrött så jag säger godnatt. Säger vi god morgon. Klockan är nu 8. Och det är tisdag idag. Lite så dagblind. Vi har haft en helt fantastisk natt. Alltså jag är så chockad över Grace. För hon har verkligen skött sig helt fantastiskt. Hon har både sovit med oss i sängen. Och i sin lilla bur precis bredvid oss. Så jag var uppe en gång i natt och bara kissade henne. Och hon bara sköter sig så himla bra. Alltså kissar och bajsar ute. Alltså hon är lugn, hon är glad. Hon är så tacksam, hon vill bara ha kärlek. Och hon tycker funkar superbra. Och jag känner mig faktiskt utvilad. Jag var så himla trött igår kväll. Men nu är vi som sagt i en liten by i Frankrike. Så att nu ska vi försöka städa ordning här. Vi ska äta lite frukost. Och sen börja köra. Och Marcus har hittat en djuraffär i Luxemburg som har samma hundmat som vi har. Och Grace äter så jäkla mycket och jag tänker att det är bra för hon är tunn. Så att vi kommer att försöka nå den djuraffären och köpa lite mer mat för den håller faktiskt på att ta slut. Så att det är målet idag att försöka i alla fall köra minst 7 timmar. För nu är det typ, jag tror det är 14 timmar till båten eller någonting. Så att vi försöker nå det för vi måste vara hemma till på fredag. Så att ja, vi kör. Har det gått bra? Har det gått bra? Ja, båda bajset. Har ni varit duktiga? I en liten fransk by. Jättegulligt. Så, ska ni käka lite? Va? Jag försöker lära Grace att inte liksom hoppa på bord och sådana saker och med mat. Det har blivit lite bättre men det är en lång väg kvar. Håll i henne. Lillgumman. Får lära sig. Du är så duktig gubben. Men det har vi tränat mycket också. Alltså de blev verkligen lite oroliga nu när Marcus åkte iväg med husbilen och bara såhär ska springa efter. Stackar om. De blev jätteoroliga när du åkte iväg. Nej men båda ska pusha på mig. Ja.
Sen har jag diskvattnet. Ska du tömma toan den här gången? Nej. Någon gång måste du göra det. Nej. Det känns som du är så bra på det. Du är så duktig. Jag har gjort det förr. Ja. Alltså tack vare ett par gubbar i Spanien så sa de åt mig, köp den här adaptern. Så nu kan vi fylla på utan att bli iskalla. Tyck jag är försiktig. Det hände en simla konstig grej nyss. Jag var ute och gick här med Tyck och Grace och så ville jag, för han såg lite bajsnare ut, jag tänkte att jag vill dra med dem lite grann. Och då så bara tvärstannade Grace. Och så försökte jag, kom då Grace här. Försökte få med henne lite grann, så ville hon inte gå. Då skulle jag gå fram för att plocka upp henne. Då såg jag hur rädd hon blev. Att hon bara, så här, typ så här, slå mig inte. Alltså att hon blev så här jätterädd. Och bara tänkte så här, vad fan har hon varit med om? Och tjejen som hittade henne såg hur den personen som bodde i huset kastade sten på henne. För att hon inte skulle gå in. Så att man undrar ju vad hon har varit med om. Det var verkligen så, hon blev så rädd och bara nej. Bara för att jag skulle gå fram och lyfta upp henne. För jag tänkte, då bär jag dem till gräsmattan. Och sen fick hon sitta i famnen. Vi har åkt några timmar sen vi hördes sist. Jag tror vi har kört typ 7 timmar eller någonting. Vi har stannat 2 gånger och gått lång promenad med bovisarna. Nu har vi precis kommit fram till den här djuraffären. Vi är ju Luxemburg. Ja just det kanske jag också ska säga. Luxemburg äntligen. Vad sa du Max, vad hade du kört? Jag har kört genom hela Frankrike. Och jag letade efter skylten när vi åkte in i Luxemburg, men det fanns ingen. Så det är lite besviken. Men nu är vi här, så nu ska vi rasta hundarna. Så går vi in på den här djuraffären. Spännande! Något jag tänkte på, Jana. Igår så var vi i Spanien. Ja. Idag har vi varit i Frankrike och i Luxemburg. Ja, det är sjukt. Och hur säger man hej här? Ja, det är ingen aning. Vilket språk? Är det tyska? Nej, det är inte. Ja, okej. Så att vi har varit på djuraffären och handlat lite hundgodis. Vi hittade helt rätt mat som vi behövde. Och vi köpte lite leksaker som ni såg. Tyke valde där. Och nu har vi varit och handlat Pizza Hut. Och det känns magiskt. Alltså vi har längtat efter någonting gott. Det känns som vi firar. Vi firar lite med hundarna och Grace och allting. Nej men så att det känns helt fantastiskt att vi ska få äta god mat. Vi ska titta på Bachelorette som vi älskar. Och jag hittade även lite godis. Vi hann ju inte köpa någonting från Sverige typ. Så att det här känns ju magiskt. Ni ska få se vad jag har hittat. Så jag hittade liksom lite veganska godisar. Så dels den här som, den här Katjes har jag hört talas om förut. För en regissör jag känner som heter Amelie. Hon älskar det här märket. Så jag köpte någonting med lakris. Vi får se vad det är. Sen köpte jag den här
Och grejen är att jag kan ha ätit den här när jag var typ 10 år gammal, för jag blev vegetarian väldigt tidigt, för det här är liksom vegetariska godisar. Och vad jag kommer ihåg så var de helt fantastiska. Jag tycker ni ska få era ben sen. Så att vi får hoppas att det är den samma. Sen köpte jag även en annan sort. Jag vet inte vad liksom Marcus, jag tänkte det var kul för han också att testa. Den här har jag aldrig testat heller. Så att jag köpte liksom olika sorter. Den här för 4 spänn. Otroligt bra. Sen köpte jag även den här chokladen. Och jag för mig att den här chokladen har jag testat någon gång när vi har varit på någon hästtävling, alltså här i Europa och åkt och sådär. Så att jag hoppas att det är den här, för den var svingod. Så att där blev det lite kul. Jag hade ju en sort till. Jag vet inte vad det här var för sort heller, men jag tänkte så här, vegetariska godisar, jag tänkte det här är kul att testa och ha sen till Sverige. Det är nästan lite så här cola. Yoghurt gums. Ja, vi får se. Men jag känner mig i alla fall väldigt, väldigt taggad på den här kvällen. Vi har kört 8 timmar idag, är helt jäkla slut. Men det känns bara att äta lite god mat, mysa med bachelorette. Vi har en julmust också. Så att nu jäklar hörni, nu blir det myskväll. Ja hörni, nu blev det en sån här rörig kväll igen. För att efter vi hade ätit och så fick Marcus inte igång elen. Och det visade sig att man behövde betala 500 kronor för att få lite el den natten. Så vi kände bara nej, det här är inte värt det. Och att man behövde tanka där för att kunna få stå på den här parkeringen. Så att vi åkte vidare till en annan parkering. Och där kunde man endast betala med mynt. Och man skulle lägga pengar i en brevlåda. Och det var bara så massa strul. Vi fick ingen ordning på någonting. Så då åkte Marcus till en tredje camping. Och tycker... Ja. Nej, så att det var helt enkelt, eller det blev verkligen en rörig kväll. Och jag tycker bara allting känns lite kaos just nu. Men så är det. Det går upp och ner hela tiden med det här campinglivet. Man säger så. Det är så sent också, vi har kört så många timmar. Men det är bara helt slut liksom. Så det är jobbigt bara när det krånglar med såna grejer. Man inte får ordning på saker och ting. Men nu ska vi förhoppningsvis kunna sova lite grann i alla fall. Och det här kvällsbuset är liksom bra, för att nu kommer de däcka båda två. Och så har jag och Marcus sagt att nej, nu ska inte få härja så här mycket i sängen annars. Men de har suttit i bilen hela dagen. Vi har inte kunnat gå till någon rastgård och liksom aktivera dem. Vi har ju lekt med bollar längs liksom en, vad ska man säga, en liten parkering vid en bensinmack liksom. Så man förstår ju att det här, den här energin är så här. Kommer vi lättare hemma sen i Stockholm, för då har vi en rastgård 5 minuter från lägenheten. Så det blir bättre. Marcus och jag fixar det sista nu med bilen och sen så ska vi sova. God morgon. Klockan är nu strax efter 7. Och det har varit en ganska bra natt faktiskt. Grace har skött sig jättebra. Hon har sovit med mig hela natten, lilla gumman. Tyke vaknade upp vid 5 och ville ut. Jag tror det var för att de fick lite mat, alltså lite sent igår. Så att vi var uppe och rastade båda två faktiskt. Och sen så la vi oss i sängen en stund och vilade. Och nu håller vi faktiskt på att göra lite gröt och ska börja åka mot båten om en stund. Och vi tänkte ta en färja som går 21.45 till Sverige. Så vi kommer till Sverige på torsdag morgon. Så att det är planerna helt enkelt. Och ja, men det känns okej. Man är lite trött, men det har ändå varit en bra sömn tycker jag. Alltså äntligen är vi framme vid båten. Alltså det har varit många, många timmar att köra dem. Man känner det i ryggen. När vi stannade med hundarna och gick promenad sist så försökte jag liksom så här jogga och träna lite grann. Men nu har jag så ont i ryggen. Men det blir ju så när man sitter liksom 8 timmar och liksom om dagarna. Men nu ska vi försöka laga lite käk. Och sen så ska vi så småningom checka in här. Så att ja, vi får se. Vi är lite tidigare den här gången. Det är lite skillnad från förra. Så att ja, det blir nog bra. Jag tänkte visa att Marcus håller på att checka in. Tycker också. Grace har även skött sig väldigt, väldigt bra under resan. Både hon och Tyke har sovit massa idag. Ja, ni har varit så duktiga. Ja. Och där borta är båten som vi ska åka med. Jag tycker det är lite läskigt med båtar, men vi får hoppas det går bra. Så där då, lagat lite käk.
innan det är dags. Oj, jag skulle visa att vi tittar på Bachelor. Men innan det är dags för båten. Så lite mat. Men hon har varit extremt duktig i bilen. Hon blir ju lite ledsen när hon sitter i buren. Men sen så, alltså jag säger inte transportbur. Men sen så efter ett tag så bara släpper det. Vad är leksaken då? Vad är leksaken? Får vi låna din tycke? Får vi låna din? Så att nej, jag tycker de har skött sig jättebra. Och du och fick hon inte ha din leksak. Det spelar liksom ingen roll om hon har en boll och han har en boll. Då står han själv på henne för att hon har den bollen och byter man. Alltså det är så här, det är för sakens skull. Lillbusen. Men han är liksom inte annars avundsjuk eller någonting. Han är skitduktig med henne och de leker och de pussar varandra. Och jag ser ju att när vi är ute och går hur mycket hon ser upp till honom och bara såhär, okej, du gör så här. Och sen så tar hon efter liksom. Han har lärt sig väldigt mycket snabbt. Ja, det är ju snabblärd när det gäller sådana saker i alla fall. Det går jättebra i koppel och... Det är ju bara förväntan alltså. Jag ser att, okej, han kissar, då kissar jag. Ja. Några gånger har det varit så. Och så är hon så duktig så här att sitta i famnen. För hon liksom ligger så himla bra. Hon sitter så fint. Ja, det är sista rasten nu då. Så nu får vi både leka av dem och försöka att de kissar och bajsar. Så finns det ju en liten rastform, men den är inte jättebra. Det är lite rolig. Ja, nej. Nej, lite roligare men... Alltså det känns som att vi har haft världens längsta transportsträcka genom hela Spanien, Frankrike, Luxemburg, Tyskland. Ja, det är helt sjukt. Nu är vi snart hemma. They never seem to leave my mind. Vad händer nu, Gracie? Va? Klockan är 5. Första olyckan med Grace hände nu. Både kiss och bajs här inne. Och hon sa faktiskt till, så att... Vi försökte vara snabba, men vi hann inte. Hon skällde, vi kastade oss upp. And it was too late! Crazy! Så att, Och det här var så sjukt, det var första gången någonsin jag sov så djupt under den här resan. Alltså, det var min bästa sömn någonsin. Faktiskt Marcus var uppe med henne på den här lilla hundtoaletten som inte är så stor som ni såg kanske igår. Och han fick henne faktiskt att bajsa i den. Så att, woho, framsteg. Men det får vara lite så. Just nu är Marcus uppe och röstar och tyka. Så att får han ha precis varit med henne. Det var lättare att gå lite en och en ett tag. Hej! Ja, var du duktig? Ja. Han är så duktig. Vad? Ja, vad har mamma gjort då? Med lite köttbullar från frukosten. Oj, oj, oj. Finisar. Om du tränar henne lite grann så ska jag ge han. Nu är vi i Sverige! Vad vi har längtat. Nu börjar alla skylta helt plötsligt på svenska, älskling. Wow! Wow, wow, wow! Man fattar grejer. Exakt. Ja, då var vi i Malmö. Vilken känsla att vara tillbaka i Sverige. Och det absolut första vi ska göra är faktiskt att ta ett PCR-test. Även om vi är vaccinerade så är det rekommendation att ta PCR-test när man varit utomlands. Så det ska vi göra nu. Yes, då var det dags att coronatesta sig. Det känns lite nervöst, men det är väl bara att köra. Gud, det känns ju lite grann liksom. Det blir lite så här tårkanalerna och lite så här obehagligt, men skönt har det gjort. Jag tycker det gick bra faktiskt. Är du nervös, Marcus? Jag vet inte. Alltså, du var så jäkla duktig så att, ja, vi har varit väldigt nervösa inför det här. Ja. Men du sa inte ett ord. Nej, att, man kan inte det, tårkanalerna bara rinner. Vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Ingenting, du ska bara slappna av lite och det tillbaka så ska jag in i några sekunder. Jätteviktigt att du inte lär på dig fram och då får du slappna till. Det är bara slappna av, det gör inte ont, det är mer obehagligt. Om det går så bara försök slappna av, det är bara så kort älskling. Det går bra. Det är lite obehagligt, känns som man ska nysa. Så är det klart. Så är det klart. Duktig. Det kittlade. Grace, vi är oroliga för dig. Rör inte.
Det är som världens kyckling. Ja, precis. Gud, hon blir viftad på svansen här. Oh. Det är orolig för dig. Jaha, då har man tagit sitt test då. Jag tror du reagerade mer än vad jag gjorde. Vad händer med men mig? Nu har du gått över. Men det är som du säger, det kicklas, det är lite obehagligt, men det går ganska fort. Det är ändå skönt att ha gjort det, känner jag. Det är jättebra att vi gjort det. Ja, så obehagligt tycker jag det var. Men det var, det är klart det känns liksom. Oj, vad jag... alltså, inte tog det där bra. Men jag lyckades ändå, eller hur, Jana? Bra. Men nu är det gjort. Tagit ansvar. Ja, ska vi bara rasta bovarna och sen åka hemåt. Woho! Gud, vad skönt. Ja, har man längtat efter. Alltså, nu är det bara 6-7 timmar hemma. Oj, <Fan. laughs> Ja, ni, alltså vilken dag. Ännu en hel dag i husbilen. Men det har gått bra tycker jag. Och hundarna har sovit hela dagen. Så nu börjar de bli lite otåliga. Vill komma ut. Så det ska bli jättekul att få släppa dem med hundaskåren faktiskt. Jag kan inte fatta det. Vi är på våran gata. Alltså det känns helt overkligt. Jag är helt slut. Det ska bli spännande att se vad Tyke tycker. God, när han känner igen sig. Han har bott i en bil i 3 veckor. Va? Är du hemma nu? Är du hemma, gubben? Du längtat? Va? Missar vi bo här? Va? Bor du här? Va? Känns som att det var städat. Det luktar jätterent. Oj, oj, oj. Har min mamma och pappa varit där? Det ser ut som det. Det verkar så här fint med kuddarna, tror jag. Och leksakerna. Var det inte kaos med hela gården? Har du städat, jag måste. Vad ja, just det, alla leksaker ligger i ordning här. Gör du hemma, gubben? Välkommen hem till oss. Va? Oj, vad börjar de med? Plocka fram alla leksaker. Oh. Nämen. Var är vi hemma, hjärtat? Jag står där nu, va? Ja. Här bor vi. Ja, här får vi Grace. Här ska du bo. Alltså det känns så overkligt att vi är hemma. När man har kört så himla himla länge. Och ditt hem, va? Tycker jag att det är så busig nu och leker med sina leksaker och håller på. Nej men alltså man har kört så fruktansvärt många timmar. Och man är så sliten och så trött. Och så bara äntligen kommer man hem. Jag känner mig lite grann som i en dvala så här. Jag fattar inte riktigt att vi är hemma. Nej, det känns helt fantastiskt. Jag är så lycklig. Nu har vi hunnit vara hemma några dagar och Grace har verkligen skött sig och hon har en helt fantastisk personlighet. Hon fick fira sin första jul med Marcus och hans familj och hon blev en liten favorit. Just nu är vi på mamma och pappas hästgård och båda hundarna Storm trivs här. De älskar verkligen att vara här. Och hon och Tyke har blivit såna bästisar och det är så himla fint att se. Och hörni, tack så jättemycket för all fin kärlek och att ni har följt hela vår resa. Det betyder massor för oss. Och nästa del blir väl när vi ska åka ner och hämta Freja. Gud vad vi längtar, det ska bli så spännande.